Välkomna tillbaka. RAF Battle Britain 1940. Vi har spelat igenom första dagen, som då var 11 augusti. Och vi har kommit fram till 15 augusti. Och ska påbörja detta. Daily Preparation Repair. Vi har ingenting på kartan som är skadat, som tur väl är. Time of Day. Då ska vi se. Time Advance 2. Så klockan börjar på 10. Nästa steg är ju Weather Forecasts. Och lite dåligt väder nu hade ju inte suttit helt fel. Vi ska se här uppe. Se. Alltså, ju högre vi slår desto bättre helt enkelt. En 3. Och 3:an är att vi har på luftflotte 2 så är det Patchy Cloud. Då tar vi den där. Och luftflotte 3 på en 3 är Clear. Det är ju hyfsat bra, för hittills har det ju varit ganska mycket action här. Så att vi hoppas ju på att det kan fortsätta med lite sämre bombningsverkan då. Nästa steg har vi Night Patrol, struntar vi Advanced Warning. Och bägge två det fortsätter med de här luftflotte 2 South. Mycket där just nu. Och därefter så är det Squadron Patrol Assignment. Och nu tänkte jag lite annorlunda, att jag funderade på att försöka gå upp med hyfsat mycket redan från början. Så att vi kanske har första räden avklarad. Men det kommer säkert bita mig i röven ändå. Vi börjar bakifrån här och skickar saker och ting framåt. Här hade vi skicka upp en här. Ja, jag kommer att lägga ut detta och så får ni se resultatet sen. Och det slutade så här efter en väldigt kort överläggning med mig själv. Att här är ganska mycket, 5 skvadroner. Oftast om man slår lite bra på upptäckarslaget så får man in dem. Här har jag sparat 2 stycken på marken just i de här södra sektorerna, för att de kan oftast få gå upp och möta om det kommer där. Och skulle det vara som så att de inte används så kommer jag kunna använda dem nästkommande räd. Så det hoppas vi på. Då kör vi igång. Forness Radarnets. Och radarnätverken är låg prioritet och strategic value 2. Så på en 6 är det ingenting. 4 är ingenting än. Så på en 6 är det en minor. Nästa är Beacon Hill Airfield. Och Airfield blev ju förra gången high priority. Och det är strategic value 3. Så det kommer bli en major raid. Radarnet 4-5 och Observer Core. Det första siffran är clear. Sen är det patch och broken. Så vi har 4. Så vi börjar med 8. Plus att det är en major. Så att 11 börjar vi med. Ett riktigt bra tärningslag nu, så kan vi kanske tvåla till. Ja då. 17. Early and accurate. Det var trevligt faktiskt. Så Major Raid 10. Och eftersom det är en accurate så kommer vi få se allting. Vi ska se. Det är 309 Junk 88 DO17 messer DO17 messer. Inte så mycket bomber. Jag lägger fram dem. Och det ser ut så här. Massor av fighters. Men det betyder också att de kommer inte att ha så mycket fighters tillgängliga så småningom. Utan de kanske byts ut mot Mesh 110 istället. Och när vi fick en early så är det alltså skvadroner som patrullerar in range. Och skvadroner som är på marken. Så vi har 711 och London Mark.
Eller de har ju inga flygfält så. Men sen har vi 211, 611, 311. Och då lönar det sig faktiskt det här. För att härifrån kommer hela den här servern att gå. Och likadant från London. .211 och 611. Vi ska titta över här. Vad har vi? A, B, B, C. Vi har väldigt många B. Så kan vi undvika det så gör vi det. C. Får vi många C där också. Och här plockar vi en A därifrån tror jag. Jag undrar, sa Flunnan. Jag tror att detta får räcka. Eller ska jag tvåla till lite till? Nej, en till får vi slänga in här. 9 ska de. Nu ska vi se vad jag var för någonstans. Hunter Interception. Just det. Det är ju om vi ska gå vidare med några. Vi ska se hur många det är vi får gå vidare med helt enkelt. Jag ska fundera på det. Efter lite funderande så bestämde jag mig för att jag skickar upp en av de här. Därför att kvar på brädet då här, om jag har räknat helt rätt, så har vi 28 poäng. Och jag säger 4, 8, 12, 16, 22, 28. Mot 5 luftwaffels. Och det räcker precis till att komma till G. Och där behöver vi helst då slå lite hyfsat i alla fall. En 6:a för en gångs skull hade varit bra. Men jag hyser inga stora förhoppningar om detta. Då har vi en Raid Approach Event. Channel Patrollers Hunt. Det var illa. Då hade vi ju faktiskt behövt den andra också. Nej, det hade vi inte. Det har jag inte fått bättre. Men den här flyttar ner hit. Nu är det plötsligt 6 stycken luftwaffels. Och vi har fortfarande 28 men vi går ner i en tabell. Och det är bara att slå på här. Ni ser 6:an där. En sån till vill vi ha. En 3 är ganska illa. För luftwaffels det är en abort på alla A. Och jag kommer ju aldrig ihåg detta, men det är reduced in flight. Streck på B. Och då går de direkt vidare till close escort. Också illa. Och C, där får vi utdelning. Men den kommer nog inte vara så länge. 2. För vi kommer nämligen att ta desto mer. Den första främst här så har vi ju streck på A. Så alla var A, alla 2A. Går vidare. Och då kommer vi att kunna hoppa på alla bombarna i alla fall. Sen är det tråkiga att B kommer att ta light loss och det är 3 stycken. Fem 11, 3 11 och 2 12. Ja. Shit happens. Och C. Ja, C tar en abort. Jag hade faktiskt hoppats på att det skulle gå igenom lite mer. Men jag har inte ens en chans här att få igenom den här utan det kommer att stanna där. Ja, så är läget på det.
Squadron Interception. Alla kommer att interceptas. Tyvärr så har de en massa skotter med sig. Och då är det, ska jag säga, raid target event innan dess. German Pathfinders. Shift 2 columns right when bombing. Ja! Trevligt. Men vi ska intercepta här nu i alla fall. Och det är 6 stycken våfflor. Och sen har vi då 5, 10, 15 plus var det 25. En tabell sämre än den vi var på. En 6. Den hade varit trevlig förra gången, för nu gör den inte lika bra. Men ändå, en 6 är en 6. Alla A tar en abort. B tar disrupt. Och vad gör det för en... Det är bomberbox reduced. Och close in-flight reduced. Och C är en light loss. Men tyvärr så innebär detta för oss att vi blir disrupted. Det var bara A som hade gått igenom, just det. Och B var light loss. Och det hade vi inga. Så att här har vi disrupt på de här. Vilket ger att de går reduced to in-flight box. Och vi har en liten sket tornea som kommer igenom och kan bomba här. Inte bra alls. 2 poäng. Sen hade vi Pathfinders. Så att det är 2 poäng steg åt höger. Men vi hade Patchy Clouds. Så att det är 3 där istället. Ett lågt slag nu. En 4 var inget lågt slag. Det är en 1. Och mot ett flygfält. Det första så händer så tar vi en victory point loss. Och ska se, airfields number of squadrons equal to result or disperse, move from sector and realm box to land box. Här till land var det. Och sen skulle jag torska en hurricane replacement. Suck. Men sånt är livet. Jag kan väl inte säga att jag är riktigt nöjd med den utdelningen. Det var minus 1 victory point på den och 3 losses till mig. German recovery. Hade vi en Junker och en Dornier. Och de här upp- och nervända våfflorna. 1, 2, 3, 4. De här ligger kvar. No Luftwaffe deplete. Vi har inte fått dem depleted. Så att tiden rusar ingenting. Utan de kommer bara smälla vidare. Jag ska lägga undan det här kortet. Skulle ha kastat upp ännu mer skit på dem. Men det är lätt att vara efterklok. Nästa mål. En city. The strategic value 3. Och då har vi här minor, medium, major. Så 4, 5, 6 blir det en raid. Det blir en minor raid mot Southern City. Och vi har 2 radarnät och 2 poäng. Totalt 6 alltså. Late och poor intelligence. Så att vi måste ta och kasta upp flyg nu. Och när det är late så är det bara patrolling on route, så det är 5 och 6.
vi går upp och möter. Det är en minor raid. Det kan vara bara ett par flygplan. Eller så blir det en fighter sweep och då är det kört. Minor raid 1. Oh. Och det var en Messerschmitt 109 sweep. Så 309. Om ni missade det så stod det alltså minor raid plus 2 Messerschmitt 109 sweep. Och det kommer bara bli denna luftstriden av. Och det kommer gå illa. Raid approach. Channel patrols hunt. Nej. Och nu slår vi. Vi har 7 på 3. Och det här är riktigt, riktigt illa. Gå vänner. På en 3. Så klarade vi oss faktiskt precis. Det är en abort på A och disrupt på D för den leder tysken. Så vi får en flippad och de här 2 på det här hållet. Vi däremot kommer att ta... Nej, så du. Vi hade ingen A med oss som hade blivit heavy loss. Så att det blir disrupt på dem där. Och disrupt betyder att då kan vi flytta över dem dit bara. Timer on 0 follow-up raid. Det kommer ytterligare en minor raid där med samma. Ska se om vi upptäcker den då. Vi hade en 6. Och en 6. En 12. Det är sufficient och limited. Så den här gången så hinner vi se första i alla fall. Det är 3 flyg som kommer. Och på sufficient så är det an insectors on route 5 och 11. Här har vi. Nej, jag kastar upp allt vi har kvar. Och så ser vi vad det blir. En 110, en 109 och en Junk 88. Så där var en Junk 88. C får det bli. Det var fast minst antal. Och så tar vi väl där. Precis. 7-11 mot 1. Ja, nu ska det väl gå i alla fall. Vi satsar på att slå ut denna och gå igenom allihopa. Radio confusion. If 5 or more squadrons in raid, move 1 foot. Nej, vi har inte så många. Nu är det bara... Ja, ni såg inte det för det filmar inte. Men en 6. Och det betyder att den här tar en heavy damage. Eller heavy loss. Och 2 poäng för oss. Och betyder att C blir dispersed. De här 2 kommer att gå igenom. Tillsammans 7 plus de här 6. Så det är 13 mot 2. Om den här vänds så är det ytterligare 2. Då kommer vi upp i 15. Det kommer varken att göra från eller till så att vi skickar den där till inflightboxen. Low level bombers. Shift down 1 row for squadron. Attack shift 2 columns right for bombing. Do not apply shifts for clouds. Okej. Det blir alltså ett bättre för oss. Och här. Så här har vi chansen att tvåla till honom ordentligt nu. Kom igen då. Ett bra tändningsslag. En 4. Kan det vara. Det kan det faktiskt. Vi har ingen A, men de har en B. En light loss. Och C är en heavy. Så den här ryker ordentligt i backen.
Och en 2 poäng. Nu då så. Ska vi se vad som händer med oss på 4. Det är disrupt på de. Ingenting på A. Så att de här går bara rakt vidare dit. Det där var riktigt trevligt faktiskt. Och nu är ju victory pointsen inte så illa ute som de var ett litet tag. Just det. Time advance är ju 2. Det är ju perfekt. Jag ska lägga upp tyskarna först. De som var kvar här. Och på time advance 2. Realm and land ska till sektor. Och då har vi bara en. Patrol to sector. Och full in flight to sector. Så allt det här ska vi flytta tillbaka. Och de här ska till Realm. På återseende strax. Och klockan är ju avancerad till 14.00. 2 steg framåt. Advance warning. Vi har i luftflotte 3 och luftflotte is. De slår på flankerna den här gången. Så det är här uppe och här nere. Och då skickar vi upp de här. På detta sätt tänker jag. Det har ju tidigare varit väldigt mycket in mot Southampton och Portsmouth. Inte så mycket här så att jag kommer inte att satsa så mycket där. Jag kommer att skicka fram denna hit. Här gör vi nog samma sak som tidigare. För att när de väl kommer så måste de ju oftast gå här igenom. Så får vi upp en ridå på det här hållet. Så kan vi ta dem på vägen. Vi återkommer med det strax. Och efter det så börjar vi och se vad de slår. De slår mot radarnätet i Worth. Med strategiskt värde 1. Då blir det ingen räd. Nästa har vi i luftflotte 2 öst. Det är Hornchurch Airfield. Med strategiskt värde på 2. Och där är det som så att en 1 så blir det en minor raid. Annars en major. Där blir en major. 4 plus 3 plus 3. Då är vi uppe i 10. Den 5:an hade varit god att slå nu annars. Men 6 tar jag också gärna. Very early and limited. Och very early är det absolut bästa man kan få. För då är det i alla de här så kan jag ta både från marken och de som är på patrull. Men vi har bara limited intelligence så att vi kommer bara att få se. På en major raid, intelligence limited och accurate så är det 7 luftwaffels som kommer. Och då ska vi se vad vi har här för det första. I Hornchurch i 611 där är liksom ingen snack om saken. Där ska allting in. Det kommer ju att dispersas om de inte går in. London har vi också i och 311 har vi också i. Sen är det 5 och 7. Och det är de här. Tar jag allting därifrån så är jag ju vidöppen där sen. Men tittar man lite på vad de har kvar för styrkor så är det inte så vansinnigt mycket jaktflyg de har. Kan jag tvåla till det så kanske de håller sig borta ett litet tag. Nej men hej hå. Sju stycken hade vi. Oj, här kommer Junkersen in.
4 109. Det kommer bli en 110 av de här. Och 3 Junkers. Det kommer bli en Dornier istället för den ena där. Jag lägger upp det. Och då ser det ut på det här sättet. Här nere har vi ju 2 stycken. Och det finns en regel som säger att om jag har mer än 5 skvadroner och utnummerar de här 2 till 1 så måste jag flytta överflödiga upp till bombboxen. Ner till antingen 2, 1 eller 5. Och jag har faktiskt 5 stycken Spitfire-skvadroner som tillsammans blir 20 poäng. Och 20 poäng ger mig bästa tabellen. Och jag kommer alltså skicka vidare de här 3. Hurricane. Till bombboxen och hålla kvar det här. ME 109 close escort. Move all C ME 109 from the hunt in flight to close escort. Nej. Det fanns inga där. Så vi slår på i tabellen här. En etta. Ja. Ja. Vi kommer att ta A och flytta dem flippade dit. B kommer att gå igenom. Här kommer vi att få en light loss. Det var faktiskt lite B. Och det här kommer att ta en abort. Nu är vi igenom. Target event. Har vi någon 12-grupp med? Nej, det har vi inte. Annars hade vi fått en bättre på den. Men jag hoppas att det här ska se trevligt ut ändå. Det är 4 grupper. Vi börjar där. Och vi har, jag ska se, 14, 15, 20. Och sen är det plus 21 så det är 41. Det ger bästa tabellen. Nu hade det varit extremt trevligt med ett riktigt, riktigt högt slag. Alltså en 6 nu. En 2 är inte så högt. Men jag tror att det kanske är bra ändå. Ja, det är det. Abort på A och heavy på övriga. Tyvärr så är det 2 stycken A som var med. Men här är heavy. Junk 87-erna finns inte några ersättare till. Så att de kommer försvinna. De kommer gå till heavy loss. Sen kommer de att stanna resten av spelet. Så att jag lägger undan dem. Så räknar vi inte med. 2 poäng för den. Och drar ner en 2 poäng. Vi kommer ta abort på B. Det är de där 2. Det betyder att de blir flippade. Hade jag slått de här 2 tennislagen något bättre så hade de här 3 också legat här. Och då hade vi varit på pluspoäng. Men så bra var det inte. Men jag ska absolut inte klaga. Det har varit en väldigt bra dag hittills. Och nu går tiden 2 steg framåt. Det är också trevligt. Den ska faktiskt tillbaka dit. Jag kommer att ställa i ordning det här efter 2 time advances och syns ju nu. Sådär. Här glömde jag ju att plocka fram, det ska vara time advance 2 så att tyskarna kommer få tillbaka en hel hög med Measure 109. Och vi ska se, vad har vi på här? Luftflotte 2, East och South. Så det här området kommer att vara utsatt. Jag tänker att vi gör likadant. Nu är
klockan sent på dagen. Så att det kommer inte vara några fler. Att gå klockan framåt kommer det inte vara fler räder. Men risken är ju att det finns en follow-up raid eller en timer dawns 0. Men jag kommer nog inte spara så mycket ner på marken. Utan det mesta kommer nog vara upp och flyga. Så blev det. Och vi kommer att... De hoppar på flygfälten vidare här. Strategy Valor 3. Det är en major raid som kommer in. 2 radarnät, 3 där plus 3 för en major. Vi är uppe i 10. Tärningslag. Högt och bra nu. 5 är högt och bra. Early and limited. Limited betyder att vi får se kortet innan. En major raid är 13. Och nu fick de tillbaka allt sitt flyg med alla sina jakt. Så nu måste vi bestämma oss. Vi ska se här. En route är 5 och 6, 11. De får vi ta från backen också. 3, 11, 4, 11 och London får vi ta från luften. Så det är 2, 4, 5, 5, 6 till och med här. 7, 8, 9, 10. Jag tror att vi skickar upp precis allt det. Och möter den här räden rätt på. Så 6, 11. 5, 11. London. Och huvudkommand och 4, 11. Det blir en rätt bra hög här. Och så ska vi se vad det är vi möter. Kom ihåg 13. Det var en shitload of fighters. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 109, 1, 2, 3. Ja, jag lägger upp detta så får ni se alldeles strax. Och det slutade så här. Av 13 stycken luftwaffels så är det bara 3 bombare. De har satsat ordentligt på att locka upp mig och se om de kunde ge mig lite stryk. Jag hoppas att det ska bli det omvända. Här är inga problem för jag kan ha 12 skvadroner. Men jag är lite nervös för att jag kanske inte kommer igenom några och då kommer de bomba skiten ur marken istället. Jag kommer skicka vidare 2 Spitfire-skvadroner här. Bägge C, därför att jag hade 6 stycken C-skvadroner men bara 3 A och 1 B. Det får minimera förlusterna. Skulle jag slå någonting så att det blir en light loss där så är det inte kul alls. Och vi ska se vad som händer här. If raid has 7 or more group and all B-gruppen in the bomber box and close escort box leave the raid. Det har med så alla B-grupper leave the raid. Och det var ju faktiskt bra för nu har vi allting här är interceptat så att det är ingenting som kommer att bara slinka igenom utan att få några skott efter sig i alla fall. Men vad hade vi? 15 plus 12 det är 27 poäng på 6 stycken. Gör att vi kommer upp till F-tabellen. Ett riktigt bra slag här nu så vi får igen lite mer då. 3 är inget bra slag. Det är nämligen abort på C. Och light loss på B. Och A går rakt igenom. Tyvärr så är det lite luftwaffe som också kommer gå igenom där. Abort på A. Och C är light loss. Bra.
B däremot är streck, så de kommer gå upp och eskortera. Kommer att behålla samma usla tabell där mot 6 stycken. Sen ska vi ha en raid target event. Interception of a coast. If the raid warning is none or late. Det var den inte. Och den är ju trevlig. Terminons 1. Det vill säga att det här kommer vara dagens sista räd. Men nu har vi det här sketen först. Vad har vi? Vi har 12, vi har 18. De lägger till ytterligare 12, 33 är vi uppe i. Och då har vi precis samma tabell som vi var och slog på innan. Hurra! En etta. L, D för de här. Så att den här är light loss och den här är light loss. Det är ju trevligt i för sig. 2 poäng. Och B var disrupt. Och C var ingenting. Så att den där kommer bara gå rätt igenom och bomba. A, där vi hade 3, är light loss på. De här är bara disrupt. Så att 3 poäng mindre. Plus att de får bomba skiten ur oss. Ska jag lägga dem på light loss också. Då är det 5 poäng de har där. Att kasta in. Men det blir bara en tabell lägre eftersom det är lite dåligt väder. En 6. 2 poäng. Vad härligt. Varför kunde jag inte slå tvärtom istället? Det hade resultatet varit helt annorlunda. Har jag någonting ner på marken där då i 5-11? Det har jag inte, så att jag kan inte ta någon mer stryk där. Men vänta. Jag får läsa på det lite bara. Det kan vara som så att om jag har 2 stycken en Hurricane och en Spitfire så kan jag behöva ta replacement points. Det var så illa. En Hurricane och en Spitfire point. Ja. Men tiden avancerar ut. Så vi kommer att gå vidare till Calendar Update och återställa allting. Vilket blev så här. Sen är det Day Advance. 5 days elapsed. Det är trevligt. Det första som det innebär är 1, 2, 3, 4, 5. Upp där. Och här får vi 1, 2, 3, 4, 5. Nu är vi framme i 20 augusti. Day Event. Set German Target Priorities. Och vi har -2 victory points. Det vill säga radarn är låg. Port är medium. Airfield high. Oops. Industry medium. Och cities medium. Nu har Göring ändrat sig igen här. Update replacement points per card. Går vi över här. Hurricane 12 plus 10 så då är vi uppe i 22.
Spitfires 8. 15 alltså. Blenheims har vi inte. German Fighters 8. Också en bra bit upp. Level Bombers 7. 20. Experience Pilots 5. Sen är det Light Loss Replacements och Heavy Loss Replacements. Flytta allt det här. Vi hade inte tillräckligt med piloter. Så att en Hurricane här i 1.12 kommer att ha de här galna polackerna med sig. Vi ska se. Vi har 20 augusti. Det kostar oss 3 poäng. Vi är nämligen på reinforcements här. Så för 6 poäng, och det kommer vi att betala till -8, så kommer vi ta in 2 stycken. Och jag funderar starkt på att vi har ju ganska bra den här Spitfire från 611 och sen den här i 311. Det som är liksom mitt i smeten. 611 har ju varit väldigt mycket utnyttjad hittills. 311 lyckas så för att kunna lägga upp över London. Sen så är det card shuffle check. Det vill säga vi kommer att ta och blanda den där högen. Inte de där högarna. Och så är ni välkomna till nästa dag. Den 20 augusti. Får vi se vad Luftwaffe hittar på den dagen. Toodaloo!